sa ju det innan, jag har ju testat alla slags droger i världen förutom marijuana, joint och hash. Ska vi försöka hitta en? Vill du det? Alltså vi måste ju nästan fira dagen liksom, eller? Wow. Jag kan ringa runt lite här och kolla om jag har en. Okej, jag kan ringa Carl Flink. Jag ringer Frank Larsson. Ja, gör det. Frank? Tjena Frank, tjena, det är Carl Lenny här. Det är Johnny från Kupa. Inga argt nu. Du, jag hade bara tänkt att kolla med dig lite snabbt. Dagen i ära. Inga dåliga minnen eller så, men vi... Du har möjligtvis inte cannabis eller hash eller marijuana eller joint att sälja. Jag vill ha cannabis, marijuana, hash eller joint. Han vill ha cannabis, hash, marijuana. Här behöver jag checka. Det är typ samma sak. Men ja. Fuck. Lenny. Ja. Hur mycket ska du ha då? Alltså hur mycket brukar man ta per person? Ja, alltså med tanke på det du ligger inne på så antar jag att du behöver åtminstone 3 jollar, antar jag. Nej, alltså jag ska ha marijuana, cannabis, hash eller joint. Inga jollar. Alltså, det är hash eller joint som jag erbjuder dig och inget annat. Vad sa du? Jolle, hash eller joint är det jag erbjuder dig. Hash eller joint? Ja. Vilken är starkast av hashen och jointen då? Nej, alltså jag är ingen drogexpert, Lenny, alltså. Nej, men jag vill bara liksom säga... Sen, du som har knarkat hela livet, vad är starkast, hashen eller jointen? Det beror på hur du vill känna dig, säger han. Jag vill ju må bra, men jag vill ju inte överdosera. Han vill ha allt möjligt. Han vill ha det vi vill ha, det vi har. Jag vill inte dö. Jag vill inte överdosera, jag vill kunna... Vi har lite brum till dig, helt enkelt. Vad fan betyder det då? Hash. Ja. Hur många hash då? Vi är 2 stycken som ska ta hash. Vadå, hur många hash? Alltså, vi har färdigrullade jollar till er. Men du tappar mig nu, Frank. Nej, men alltså, jointsen är rullade med hash i sig. Fattar du tråkigt? Ja, det är dubbeldos då, alltså. Det är joint och hash i pipan. Va? Joint och hash i pipan. Alltså, är du dum i huvudet eller? Nej, men jag försöker bara... Jag vill... Lyssna nu, jag vill ha 2 hash. Vill jag ha. 2 hash till mig och... Du vill ha 2 hash. 2 hash. Okej, ja, bra Sverige där, Lenny. Alltså, mycket bra så. Jag löser det. Ja, men hur mycket kommer det kosta då? Om jag... Antingen hashen eller jointen. Vi vill ha... Alltså, kan ni ha varsin joint så betalar ni 200 spänn totalt. 100 spänn styck. Ja, men det går... Det går jag med på. Ja, bra. Vad ska ni ha det? Ja, vart brukar man ta joint? Men hur fan ska jag veta det? Ser jag ut som Bob Marley för dig, eller? Nej, det gör du verkligen inte. Nej. Det gör du verkligen inte. Nej, så vart vill ni ha det? Vänster armväck kanske, eller vart tar man upp det bäst? Vad ska du ha det, Lenny? Kan vi ta stora banken, parkeringen där bakom? Ja, det blir jättebra. Ja, bra. Vi är där om 10. Ja, hej. Ja, vi kom överens då. Hash, vi fick inte köpa hash. Men vi fick köpa joint. Han erbjöd till och med hash och joint. Dubbel hash och joint. Han trodde vi var rutinerade hashare. Jävla hashtomt där. Ja. Nej, jag sa i alla fall att jag ska ta min hash, eller mitt joint i armen, ska jag ha den. Sen, jag vet inte, vill du göra pungen igen? Det blir ingen bra sist, alltså. Vad händer om man tar armen, sa han? Nej, han berättade, han frågade om han såg ut som Bob Marley, men... Det är väl rätt ikoniskt där. Så är så hur många hash han tog. Och vart han är då? Fuck. Men hur mycket kostar det? En hash eller en joint? Det vi ska köpa. Alltså 200 för
2 stycken hash. Nej, 2 joint. Okej, det är ganska bra. Men fuck. Du vet att de är arga på oss fortfarande, va? Vem då? Ja, alla och de menar att vi fortfarande ska betala då. Ja, men det är ju Hoffa som har pengar. Jag kan inte betala någonting förutom. Nej, det är sant. Och Hoffa får fan göra det där. Jointen. Ja. Fan, jag är lite nervös alltså. Jag med. Fan, det är både hash och joint de säljer. De är tunga de här. Senast jag gjorde något sånt här var när jag väntade på ful sprit i Skärholmen. Bland betong. Betongdjungeln. Fan alltså, jag är nervös. Jag ska inte ljuga för dig. Jag med. Jag är rädd nu efter alla historier. Rädd behöver du inte vara, men du ska ju vara försiktig. Du ska ha respekt för joint. Och cannabis och sånt. Ja. Fan, kanske borde slänga i sig ett gäng benzo innan. Ja. Varför hör jag sirener? Ja, nu blir jag fan paranoid. Ja. Vill inte åka dit för mord. Nej. Fuck, de här. På med maskerna. Ska man swisha eller? Ändra så att det ser lite annorlunda ut. Lägg varon under trappen. Jag fortsätter hit. 200 spänn. Vad gör vi nu? Vänta på att han levererar varorna. Ja, schysst bil. Ska vi åka? Pröjsa. Ja. Ingen ögonkontakt, grabbar. Åh, är den fullt skiten, eller? Nej. Pröjsa. Norr. 200. Ja, 100 spänn till. Jag har joint. Jag har bara 79. Kan du ge rest? Det vill inte ha lite extras för näsan, eller? Lite extra. Lite extra för vadå? Du, Leningrad, du får ge 21 spänn till. 21 spänn till. Här, fri passage på nästa p-bot. Va? Ja. Nej. Pengarna. Leningrad, 29. Jag har inte 29 kronor. Torres, fan ingen, har du Torres Swish? Ja, men då är det en ränta så det skulle vara 300. Ingen jävla Swish alltså. Ingen jävla Swish. Kan vi åka och ta ut pengarna? Ja, en åker ni till att köpa droger utan att ha med pengar eller? Ha? Jag betalar ju för mitt. Så sätter jag kniv i nacken på det eller? Nej för helvete. Jag har betalat för min. Ja, för din ja. Men din jävla fittpolare har du gjort det. Nej, det får du domma. En bankomat. Får du bankomat? Du, ni kan följa med. Jo, banken är ju här till vänster så spring in och ta lite pengar och hon har spänt in sån lite kux. Du kan gå bort och hämta pengarna i så fall. Du stannar kvar, Lenny. Ska jag stanna kvar? Jag har ju för fan betalat! Du kan se det som en försäkring. Jag springer då. Ja. Ja. Tyckte du sa att du har varit i Colombia i många, många år. Sen, vad händer när man kommer till en drogaffär och inte har med sig pengarna? Ja, här får jag inte bära Kalashnikov, Frank. Vad är det med saken nu då? Ja, då hade ni alla lägga på marken nu. Vad sa du? Vad sa du nu? Nej, alltså, om det var Colombia syftade jag på. Inte här såklart, grabbar. Ska du skjuta mig eller? Nej, nej, det var inte det. Det var inte det jag sa. Jag menade bara om... Du frågade hur det var i Colombia. Jag försökte bara meddela hur det var i Colombia utan... Och hur tror du vi hade kommit då?
Guns och Bobby Cars, eller? Alltså, Pablo hade suttit där uppe med en 50 kaliber sniper, sen haft Juan där uppe med en RPG, så det har varit tack och godnatt. Så din jävla Kalashnikov, hur hade du tänkt göra med den då? Avsluta jobbet. Gör en jävla roundhouse kick eller med en jävla Kalashnikov för en fest på foten? Nej, jag hade sagt till Juan så hade jag gjort så här. Pang hade sagt bilen där bakom mig när jag hade legat på marken i chock, skräck och bara täckt huvuden och bara täckt shit, jag har jävla splitter som kommer här. Och då hade jag ingripit med Kalashnikoven. Jaha, ja. Och sen hade Juan där uppe hållit min rygg med den 50-kalibriga snipen och avslutat alla som försökte ta mig bakhåll. Ja. Ni får 30 istället för 29 för besväret. Jag skulle ha 21 i... Men ja, okej. Okay. Ja, vill du ta Cooks då? Ja, inget utbankat skit bara. Har du fina grejer så? Ja, fina grejer. Det är klart vi har fina grejer. Får man prova? Prova. Vill du ha metafetamin också eller? Så här. Den jävla snuken ser ut att behöva lite. Det är bara att prova på. Ta på trappan då. Vad fan är det du har hängt under läppen egentligen? Ser ut som en valras i ansiktet för fan med den jävla mustaschen. Så här. Vad händer det bakom? Ha? Vad händer? Ingen kontakt. Ja. Allvarligt. Fan är det han med en bläck eller? Ja. Var det bra eller? Bra för att vara i Sverige så är det väl helt dugligt skulle jag vilja säga. Ja, 1000 spänn inom en timme. Va? Ja. 1000 spänn? Ja. Det är Cooks, mannen. Cooks, det var ju för fan babypuder utbankat. Vet du, här, ta tillbaks den istället. Här har... Och så har du den andra. Där. Aj, vad fan. De ligger på backen där, Sven. Nej. Kan du ta fisk upp? Tusen spänn, alltså. Ja, vi löser dem. Vad? Wow. Men jag menar, men kan ni vänta lite? Ni gav inte mig, eller vad ska jag kalla det? TikTok. Folk, för fan. Johnny Bravo. Bravo. TikTok. Ja, Bravo har ingen riktig, alltså hur använder vi joint? Eller var det hash där? Sprutar vi in det, typ precis, koks har du aldrig rökt på. Jag tror jag vill dö, eller? Alltså, ser du ut att det är en cigarett eller din dumme jävel? Är det här en cigarett? Vad fan? Köpte jag en cigarett för 100 spänn? Men det är ingen, alltså, rök den bara och se glad ut i Fort Fenny, mannen. Ska jag röka den? Ja, det är gräs och kommer bli lugn. Du har precis kuxat, så tar det efter kuxet, går igång och sen lugna ner dig lite med det. Stoppa den i munnen som en cigarett och elda på den med en tändare, precis som en vanlig cigarett. Och sen så bara puffar du järnet denna. Det gick alltid ont med cigarr, jävel. Vad fan gör man det med joint? Jag fick alltid höra att man sköt joint. Jag sköt i en hans i pungen. Ja. Alltså, ni två inte försvinner ur min åsyn inom 2 sekunder, så kommer jag se till att ni står lagligt på handikappsparkeringarna framöver, fattar ni? Ja, hör av er om ni har cannabis uppe också. Fan, vi ska röka joint! Ja. Jag har dåliga lungor. Jag har astma. Ja. Hoppas, just det var ju för fan det som hände! När han rökte joint, jag såg ju det! Passiv rökning, man utvecklar dyslexi och schizofreni med joint! Shit, jag vet någon som blir bipolär. Det är sant. Japp. Gå av med maskerna, fuck. Shit. Ja, vi måste röka de här snabbt nu. Ja, vi kan inte riskera att... Jag blir torr. Ja, vad fan, ja. Eller, jag vill inte vara respektlös när jag kom dit, alltså. Men det var riktig jävla bajsladd. Inte undra på att det är kortslutning i samtliga huvuden där borta när de fan sniffar råttgift utblandat med dextrosol. Det är klart det blir kortslutning i pallet på dem. Ja, vad fan, vad åker vi? Vi måste åka någonstans där vi kan ta joint. Ja. Frågan är vi ska, har du hört talas om hot flocks? Ja, vad fan är det? Det blir passiv rökning liksom.
Ja, men vi får stå en bit bort ifrån varandra så att inte vi får in varandras rök i kroppen. Jag tror man kan göra här ute bara om vi röker här liksom och så blir det ett sort rökmoln runt oss liksom. Och så ja, men vi får vara noga med det. Jag kan inte ta in din rök för då blir det ju passiv rökning. Då får man ju hiv. Ja, jag tror du dör. Alltså typ direkt om du får in för mycket. Måste vi lösa de här pengarna, tror jag. Ja, men vad fan, har han någonsin ljugit för oss när det gäller pengar? I alla fall i det syftet att han ska ha pengar. Ja, jo. Där kan vi vara. Ute där på helvete! Fan. Ser du vad ja, jag ser? Det där, ja, jag ser. Mini-Alcatraz. Var det här hash eller joint nu? Det är... Fan. Det glömde jag fråga. Fan, vi bollade om jag skulle få hash eller joint. Det jag kollar. Ring och kolla. Eller Mariana. Frank, jag vill inte störa, men jag måste bara dubbelkolla. Var det här hash eller joint vi fick? Det är hash! Är det hash? Ja! Ja, vi fick ingen joint då. Okej, ja. Tack Frank. Det är hash, det är inte joint. Fuck. Och det var hash du tog i pungen, va? Ja. Nu ska vi röka det! Och vi hotfloxar det här då. Hotfloxar? Ja. Vad fan är det? Ja, det är det jag sa. Hotflox. Regnet förstöra hash. Ja, men alltså, du kan se det som en vanlig cigarett, Lenny. Det är nedsöpna jävla gubbjävel. Okej, så det går bra att göra hash utomhus. Men alltså, du kan röka den, hoppa upp i en getröv för att hålla kärna och tänd på den där inne. Funkar det bäst då, eller? Nej, nu. Ja. Stoppa den där jävla rullen i munnen och tänd den med en tändare. Och puffa på den. Ja, men det går bra. Var, när och hur skit jag i, fattar du? Ja, men det går bra att göra det utomhus när det regnar. Det blir liksom ingen så här... fuktskada i lungan eller liknande av hash. Jo, alltså det kommer växa ut ett tredje öga i pannan på dig om du gör det. Ja, men vad fan säger du inte det? Då gör jag det inomhus, din dumma jävel. Ja, bra, hej. Ja, hej. Vi måste göra det inomhus. Han berättade nyss att hans polare fick... Det växte ut en gran i pannan på honom. Han fick... vad heter det? Inflammationsskadad hash. Ah, fan, jag vill inte röka i min lägenhet, då får vi göra det i din. Nej, verkligen inte. Ah, vad fan ska vi göra då? Kontoret? Ja. Är du galen? Ja. Vad fan gör om tapeterna börjar vissna då och hela jävla kåken möglar ihop? Vad fan, vi får renovera innan Hoffa kommer. Ah, hur snabbt vet du hur det här verkar då? Vi hinner väl för fan inte renovera? Vi får ju se, vi har ingen aning, vi lär ju oss. Du? Hade jag varit en Disney-karaktär nu så hade du slagit upp en lampa, en glödlampa över huvudet på mig. Berätta. Mekonomen. De vi hatar allra mest. Mekonomen. Vi röker inne på Mekonomen. Vi gör det. Vad säger vi då? Att vi lånar... Muggen. Ska vi låna muggen? Prio 1, jag måste bajsa, jag håller på att skita på mig. Shit, jag med. Fuck. Har ni telefon, tänkte jag fråga. Jag är så jävla bajsnödig så det är kortslutning. Har du en toalett jag kan skita på? Ja, för fan, det är bara att gå in. Ja, schysst, fuck, vi bajsar i kurs. Ja. Okej. Har du tändare? Ja, det är klart. Röker mina John Silver regelbundet, hörru. Ska du eller jag börja? Och ta joint? Eller ska vi köra samtidigt? Vi kör på samma... Vi kan inte se tändaren ta slut nu liksom. Fan vad du är kort. Va? Ja. Lägg av. Hur jävla lång är du egentligen? Du påminner mig lite om de där jävla ompa-lomporna i Kall- och chokladfabriken nu när jag... Påminner inte. Jag blir kallad för det på dagis.
Okej, kom igen nu. Ompa lompa jompa. Ja. Men, men. Lägg av. Ja, då börjar vi då. Samma blås där, okej. Ett. Två. Tre. Fan. Jag kommer inte. Fy fan, det smakar som Victorias växthus det här. Som att jag blir analt penetrerad av ett moln. Oh shit. Känns som att hela jävla ringmuskeln håller på att slappna av just nu. Det är som att jag inte måste knipa ihop den, utan han bara, han bara. Shit. Fuck. Jävlar. Hur drar han? Varför skrattar du så jävla fint? Du är jävla god bara. Eller jag vet inte faktiskt. Jävlar, känner man det? Känner du inte att du typ väger som typ en fjärt nästan? Ja, jävlar, jag svävar runt i. Tjena, god gubbe. Vad har ni varit med om? Vi har... Ja. Det var kul. Ja. Victor the Vurper borde jag kalla dig. Men det heter... Åh jävlar vad snabbt den går! Och sakta ner här. Du får inte kalla mig Ompa Lompa Jompa med. Jag ska inte göra det, men jag lovar. Helvete, hur snabbt går den här nu egentligen efter trimmet? Det går ju för fan. Åh jävlar, det svajar ju balle. Åh jävlar. Fan vad sugen jag blev på möllans nu. Åh oh, shit. Eller den sauer. Åh jävla tvärnit. Shit, det var ju rött för fan. Fan, det sprang en kakaduva. Ekor. Ja, så. Oh shit. Fuck, det är värre än skjuter pungen alltså. Kommer vi känna så här för alltid? Ja. Kommer vi? Ja. Ja. Är vi fast så här? Ja. Nej. Nej. Lägg av, jobba. Jag vill ut. Nej. Är vi fast så här? Nej. Nej, jompa på riktigt. Jag måste vara själv. Jag måste andas på riktigt. Nej, vi jompa. Sluta. Nå, jag inte. Hallå. Lugna dig nu. Lugna. Du måste... Mitt... Hallå. Jompa! Ja. Vi är fast. Vet du hur hårt mitt bröst dunkar just nu? Nej, vi måste till sjukhuset. Jag tror, okay, Jompa, okay. Jag tror jag kommer dö. Jag tror jag kommer dö. Jompa, jag tror jag kommer dö. Jag kommer dö först. Nej, jag tror... Jompa! Nej, sluta. Jag tror jag kommer dö. Oh, jävla, bilen går ju som ett... Oh, shit. Nej, jag kommer dö, Jompa. Jag med. Jag kommer dö.
Du måste ligga fram och fråga hur vi mår bra. Jag tror jag är paralyserad. Jompa, jag kan inte röra benen. Jag kan inte röra benen. Jompa, jag kan inte röra benen. Du måste tro på mig. Jag kan inte röra benen nu. Jompa, jag kan inte röra benen. Jag kan bara... Jag kan tro på dig. Jag är fast. Jag är fast. Jompa, jag är fast. Jag är fast. Nej. Hjälp oss. Hallå, snälla. Pre, hallå. Hallå, hjälp oss. Nej, men... Snälla, hjälp oss. Vi har tagit hash. Jag tror jag kommer dö. Jag har tagit hash. Ni tagit hash. Jag har tagit hash. Jag tog en hash. Jag måste göra mitt hjärta slår, mitt hjärta slår. Jag tror att jag kommer dö. Kan du få ut bilen nu? Jag vet inte. Jag vet. Jag tror jag kommer dö. Jag har tagit hash. Hjälp. Vi båda har tagit hash. Hjälp oss. Vi tog en hash var. Ja. Ja. Jag tror jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Max. Nej, jag klarar inte av det. Jag klarar inte. Varför ljuset är så starkt? Det är så starkt. Det penetrerar mina ögongloben. Mina ögon är så torra, Jompa. Går det där? Jag kommer dö. Jag kommer dö. Snälla, hjälp oss. Varför går allting så långsamt? Jag är fast. Jag är fast. Har du klickat på pausknappen? Det är fast. Nej. Mitt hjärta slår. Känn på hjärtat. Känn på mitt hjärta. Ja, om du lägger den i här. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Det har gått typ 3 timmar och inte hjälpt oss. Fuck. Hjälp, snälla, snälla. Hjälp oss. Jävlar. Nu ska vi se. Den har ju sett internationella rymdstationen ovanför oss. De säger att de har tagit hash där, Max. Jag har det. Var, jag vet inte, vi köpte Frank Larsson. Jag vet inte om det var joint, hash, cannabis eller marijuana. Men jag har tagit det. Ja, det hade nog varit bra att tagit blodprov så vi vet vad det är. Vad gör man? Precis. Men det här bordet står helt vägen. Jag har tagit hash, jag har tagit hash. Jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö. Jag kommer ta ett blodprov för dig också då. Så vi vet vad det är för någonting. Du sticker, du dödde mig. Jag tror de amputerar bort nu. Jag tror det är hashet har infekterat en del av din kropp. Du måste amputera. Det är vad du har i systemet. Sticker till. Jag känner hur blodet bara färdas igenom mina ådror. Mm, ja, men det är bra. Är det bra? Ja, det är bra att den färdas. Jag kommer dö, jag kommer dö. Nej då, du klarar det. Jag kommer inte dö. Om jag dör så vill jag. Min hund, min tax Torsten, han har ett svagt hjärta. Jag vill att ni stoppar in hjärtat i han. Så han får leva ett långt och fint liv. Jag bor på motellet, rum 11. Han är inlåst där i ett fiskakvarium med locket på. Men oroa inte, jag stabbat hål i taket där så han kan andas. Ja då, men vi löser det. Men du kommer ju komma härifrån sen och kunna fixa. Kommer jag leva? Kommer jag överleva? Jag tror att mitt hjärta kommer stanna. Tiden går väldigt långsamt. Känner inte ni av det här? Nej, men det kan ju vara för att du har alltså, som sagt, det kan ju vara effekten där av det när du nu har rökt. Hon lägger det ner där, ska vi se. Ja. Har du det analyserat klart ditt? Ja, jag väntar på provsvaret där. Ja, jag lägger in det här också. Fuck. Ta det lugnt bara, ni är här. Jag kommer få en panikattack, alltså jag är fast. Jag är fast, tiden går för långsamt. Vad är det som händer? Lenny? Ja? Har du en nyckel till bilen? Nyckel? Kokain? Det är också taget. Jag kan låsa er bil så ingen kommer att sno den. Vilken bil? Den ni kommer. Det var kom du i bilen? Där. Vi har inte haft sex i bilen. Nej, jag dör, Jompa. Hallå, jag dör. Nu ska vi se. Du har fått i dig cannabis. Det var cannabis! Det var cannabis och så har du... Jompa, vi försökte köpa jointa, ge oss cannabis! Det här är ett mordförsök! Men kokainet då? Vadå? Du har kokain i ditt blod också. Ja, det var bara för att komma igång för dagen. Du behöver inte oroa. Men har jag cannabis i blodet? Det har du. Oh my fucking god. Kommer vi dö? Har ni ett naloxon? Det kommer ni inte. Ja. Det var spår av cannabis här också. Har ni gett naloxon? Va? Naloxon? Men det kan vi göra. Det skulle jag rekommendera att göra. Ja, men vi ville vi först veta vad det var innan vi gav någonting. Vad då för någonting? Vad ska ni ge oss? Det är en spruta som gör att effekten avtar. Ja. Det är typ så här hästbedövning. Nej. Kör i halspulsådern på mig, annars funkar det inte. Vi kan börja och du skrattar! Det är inget skämt! Vi måste ge mig spice. Spice. Nej, det kommer inte bli någon spice.
Men jag förbereder. Fuck. Ja, men gör det. Fuck, vi kommer dö nu. Nej. Nej, ni kommer inte dö. Kommer vi inte dö? Jo. Kan du garantera ljuger att vi inte dör? Ja, vi kan garantera att ni inte kommer dö. Ja, men då så. Ni kan vara lugna. Det kommer gå bra det här. Varför känner man så här av cannabis? Vem fan vill röka cannabis egentligen? Ja du, alltså det Herren finns... Hej man. Tack för det. Varsågod. Ska se, nej, det är ryssa. Det är ryska agenter. Va? Det är ryska agenter. Hör du inte hon prata? Nej, jag nej föreställer rösten lite. Är du agent eller? Privet. Alltså, nej, herregud, jag är sjukvård. Vet du vad jag kom på nu, Jompa? Nej. Det vi pratade om så, tidigare. Fy fan, vad gott det var med Skokan nu. Ja, jag vet. Skokan eller Skar Onion ja kanske. Med dippen. Lökdipp. Med dippen. Jag vill gärna testa den här dippen då. Ja. Mm. Så. Ja. Så. Du kommer döda mig. Du kommer som sagt att börja känna att det där tar verkan och så kommer vi... Kommer bli som en... Nej, det kommer bli som en bakfylla. Fan, det är nice med Skull Onion. Skull Onion? Skullcrown. Skullcrown. Som sagt, det kommer börja känna OLVs som blåa Skullcrown. En bakfylla helt enkelt. Granion. Okej. Okay. Ja. Det är blåa, du vet. Men jag tänker ni ska få lägga er i en varsin säng. Den är blå med lite rött på. Fattar du då? Så kan ni få... Hallå, den ryska agenten pratar inte svenska. Nej. Vad pratar du om? Jag har varit mycket... Ja. Nu fattar jag när jag har varit och lappat i Grove Street. Det är nu de säger tjock gittemannen. Jag känner mig så nu, faktiskt. Ja, det var fett potent, brorsan. Ja. Och det skugglen. Som sagt, vi kan rulla in er, som sagt, till uppvaket. Ja, det gör det. Jag känner mig chill, mannen. Känner du dig chill? Ja, jag känner mig chill. Känner du det också? Kan du? Ja. Kan du komma in och lägga er bara borta här? Shit. Bom här. Fan, var bara lite snea. Ja. Vänd om. Vad fan är short det här för? Polisen menar jag, vad fan händer? Kom här, du ska få ligga i en säng. Ja. Inom dörr. Gå och lägg det. Varsågod. Kan vi ta någon varsin säng bara? Ja, vi får se. Det blir bra. Det kommer snart avdunsta alla de här konstiga bieffekterna. Precis, som sagt, det kommer kännas som en bakfylla. Vi kommer Det känns som jag ligger på en båt som är ute till havs. Mm, jag förstår. Fuck, jag börjar se känner isbjörnar. Du inlamående? Fuck. Isbjörnar? Fuck, Lenny. Jag måste varna dem. Känner du dig illamående? Nej, jag vill bara känna mig hungrig. Ja, känner du det då? Vad så jävla gott med mansch. Hur känner du dig? Hungrig? Vill du ha en smörgås? Sour cream med lökdipp. Nej, jag var skull cone. Sour cream med lökdipp, det är inget vi har. Ja, precis. Tyvärr, vi har inte det här. Vi har skull crane and onion. Smultron? Nej, ostsmörgås här. Ja. Har du något sour cream under brickan? Ja, det har jag. Var det Jompa som ville ha det? Nej, båda två vill ha det. Ja, men jag har bara en. Skull cream. Nej, jag vill ha den. Jag budar 20 spänn, ja. Första, andra, tredje är såld. Fuck yes. Ursäkta samurai, kan jag bara få säga ett ord till Lenny? Jag ska bara säga... Här, kom hit. Har du sour cream? Ja, men det är väl självklart. Sour cream. Nice. Jag ska bara säga ett ord till Lenny. Fan, det tjock upp snabbt, ser du. Du kommer ligga i sängen. Det var som ett jävla svart hål. Jag vill viska ens öra. Och du pratar inte om Magdalenas rövhål, utan jag, min mage, det bara... Lenny. Va? Va? Okej. Ta den här från mig, okej? Ta vadå från dig? Stoppa den under kudden till dig. Så. Vad fan? Ja, vänta. Jag ska bara gå på toaletten. Riktigt se
Nej, stanna. Nej, skitnödig. Han bara går och skita. Kom tillbaka sen. Han gick på toa alltså, okej. Ja, för övrigt så är toaletten längst in. Och jag har bara varit på den här toaletten. Fuck, jag missa. Ja. Ja, ja. Får vi göra så här. Jag går in på första också. Hallå där. Ja, det är stopp i första toaletten och så ligger ett kinderägg bredvid. Så. Det är någon som har tappat sitt kinderägg där och det är ingen plast på, så jag skulle rekommendera att inte käka den. Om du skopar upp det så hittar du säkert en leksak i också. Jag tror jag hoppar den faktiskt, om jag ska vara ärlig. Varsågod Nils, det har du. Ja. Var det skönt? Va? Var det skönt? Ja, jag glömde tvätta händerna, kommer jag på nu. Och ja. Torka mig dessutom. Ja, jag ska ändå inte röra, du ska inte röra mig, så det är lugnt. Ja, vad är det som har hänt? Båda två. Lenny Solgård. 40 minuter till tödsuspenskat i min ficka. Men du är dum i huvudet eller? Du la in mig på sjukhus precis. Jag la in dig på sjukhus. Jag och Jompa höll på att dö. Och vadå? Och, ni sa att det var joint. Det var cannabis, Sven. Du är en lilla jävel alltså. Vi var inne på sjukhus och de tog blodprov. Det var cannabis. Det är hass. Vilken Sven när du de visade, det visade positivt för cannabis i mitt blodprov, Sven. Är det Sven Aronsson? Jag ligger på sjukhus, jag kanske inte överlever. Dum jag. Va? Jag frågade om det var Sven Aronsson. Ja, han hotade mig 1000 spänn. Hotade han där, ja. 1000 spänn, han körde upp en gubbe ladd rakt upp i järnbalken på mig med, tillsammans. Han stoppade en gubbe i munnen, sprang till McDonalds, hämtade ett sugrör. Blåst upp det, rakt upp i järnbalken. Så nu har jag en gubbeladd som sitter fast där. Ingenting jag kunde göra åt saken, tyvärr. Och han säger att jag ska betala för det nu också. Ja, men nu spolar vi tillbaka igen. Precis innan det ringde. Vad är det som har hänt? Fan, har du... Är det strömavbrott i huvudet på dig, Nisse? Nej, men jag frågade Jompa. Ja. Jag frågade båda er samtidigt. Det blir två påtvingade. Okej. Okay. Först då? Vad fan var det, Lenny? Nej, han skulle ha pengar, skulle han ha. Han, ja. Ja. Det är en jävligt lång historia. Men jag blev ju skjuten. Mm. I Sandy. Mm. Vet du? Och de insisterade på att det hade varit en setup. Och nu vill de ha pengar för att de trodde att vi försökte göra en setup på dem. Så de sa, om ni kontaktar snuten nu så ska vi försäkra att ni åker med oss. Och då blåste de med oss massa droger. Och nu ska de ha pengar för drogerna också. Men det här får inte komma ut. Frank Larsson och Sven Aronsson dödar ju oss. Vi kommer dö. Vad fan står du och glor på Hannibal Lecter? Vadå, vill du att jag ska gripa det eller va? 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 Ja, du sa ju att de vill att ni ska åka in. Vill du att jag ska gripa det och köra det till polisstationen och... Kan vi vara där ett tag? De vill döda oss. Jag fattar inte då. De har försökt döda oss, Nisse. Ni sa att de ska ni ska åka in. Ja, vi ska åka in. De försöker. Det var därför de körde in massa droger i våra system. Ja, för och så att går ni till polisen nu. Då har ni droger i systemet och då kommer ni åka in i fängelse och då kommer vi döda i fängelset. Okej, det är så du menar. Ja, så ska de ner så ska vi in. Första början. Ja, men
Ja. Du sa bara att de ville döja dig. Det var det enda du sa. Du sa inte att de ville döja dig i fängelse. De kommer nu, döda oss i fängelset. Nu är vi på samma spår i alla fall. Fan, om man kuttar av ditt ansikte så ser det ut som ditt huvud ser ut som Diglett ifrån Pokémon. Ja. Ska du ta och lägga dig ner och vila? Nej, men jag är klar. Jag måste ut och arbeta. Ja, men det ska komma du. Nej. Nej, jag är fortfarande i blodet. Nej, jag är bakfull nu. Bakfull? Jag ja, säger. De sa det. Mm. Inte går du ut så här fort när de har... Och du då, Handibar, ska du ha en njure och gå hem och smaska på, eller din sjuka jävel? Lugn nu, Lenny. Ja, men blir skogstok här är vi offren och vi ska dömas som banditer. Nu vet inte jag vad som har skett, vad ni gör, varför ni är här. Jag tänkte bara komma förbi och säga hej. Ja, god kväll på din jävel. Glad påsk. Vill ni upprätta en anmälan? Nej, för då dör vi. Fattar inte du det? Då skriver inte jag en anmälan på det. Nej, kan du ta dem och säga att de... Fan, kom på någonting. Det är ju snut för helvete. Men inte någonting. Nej, men du måste göra någonting nu, Nisse. De är ju banditer hela ligan. De kommer ju döda oss. Ja, men jag kan ju inte göra någonting om du inte vill upprätta en anmälan. Vet du vad du kan göra för att köpa tid? Nej. Swisha Sven Aronsson 1000 spänn så överlever jag. Nej, men jag kommer inte swisha. Då blir det tjänstefejl från min sida. Okej, swisha till mig. Varför ska jag swisha till dig? För att jag är hemlös och sprut narkoman. Jag behöver pengar till mat. Du är ju inte hemlös. Vad heter du, narkoman? Jag kan få en parkeringslapp. Vad ska jag med parkeringslappen till? Alltså, om du swishar 1000 spänn. Men vad ska jag med den till? Nej, men fan vet jag, gå och tapetsera väggjäveln med. Vi behöver pengarna för att betala Sven Aronsson eller så vi döda. Ja, men nu har ni väl egna Husse! Jag vet att det är samma pengar. Ja. Har du 1000 spänn att låna ut? Du får tillbaka imorgon. Vad fan heter han? Klaus. Hoppa. Klaus. Ja, hoppa. Eller det kanske är dåligt. Kanske är sämre att ta ett lån ifrån Hannibal Lecter. Vad fan vet jag. Kanske käkar upp mina ögon eller någonting. Jag inte betala tillbaka. Jag swishar 8000 och en kollega swishar 10. Va? Så han har pengar. Är det sant? Mm, ja. Har jag. Nej, men jag ska tänka ut någonting. Jag är ju så gott som död. Tvätt i soffan. Tror jag. Va? Ja, nej, glöm det. Nej, men jag ska fundera. Åh jävlar! Tjena Söga! Där jag fick pengarna! Nu går vi och köper mer ladd! Jag tar dem här nu. Nice! Fast jag vet att ni kommer inte köpa någon ladd. Nej, det kommer vi inte, ni säger. Oroa inte. Tjena, kan du öppna upp här? Klarar ni? Ja. Vad heter de där? Håll käften! Vad heter de där som man bankar in dörrarna med i SWAT? Styrkan när de står på varsin sida. En murbricka. Heter de som man bankar in dörrarna med? Ja. Jag ville lägga den linjen, men jag hann inte, för jag kom inte på vad det hette. Öppna upp dörren innan jag och Jompa använder det som en murbricka för att öppna dörrjäveln. Så, det är så bra. Exakt. Hallå. Fattar läget. Ja, kör inte in bilen i sjukhuset igen. Nej, men vad fan, jag var ju påverkad av cannabis. Vi håller på att dö. Varför säger ni att ni har fått koks då? För han blåste ju in det med ett McDonalds-sugrör in i näsborren på mig. Ja. Uh-oh. Nu dör vi. Vi kommer dö nu. Vad då är det? Fan, det där, nu såg de oss stå och prata med polisen. Nu tror de att vi har googlat. Fuck. Bra, tack Nisse, din dumma jävel. På med maskerna. Vad är det? Vad fan är bilen? På baksidan, sa de. Vad är bilen? På baksidan. På med masken. Jag kan inte förlora något. Om jag hade varit påverkad av... Jävlar!